Man måste bara för att få lite självförtroende. Ja. Man får få lite energi då att sätta på en ny flue. Man tänker liksom bara, wow. Jag har kört alla bananer i alla pooler här 3 gånger. Så måste jag till mig nu. Sen att det inte är någon lax här. Och ju längre det tid det tar innan man får en lax, desto roligare blir det när man får den. Man blir gladare.